Hejsan, det här var Niklas här. Här kommer dagens uppdatering från servern. Vi ska se här, vi kan ta lite poäng här först. Vi har gått förvånansvärt bra och snabbt med huset här, så att ta en liten snabb titt här. Nu har jag faktiskt öppnat upp här så att man kan få lov att komma in och titta. Det är ju inte på långa vägar färdigt, va, men det börjar likna någonting. Hänger fortfarande kvar en kista i luften här sen vi höll på att gräva ut jorden och sådär. Så att nu så håller jag på att flytta in. Emil här, han har inte hunnit med att ens flytta in sin kista här. Han ska ju flytta in så småningom också. Här kommer vi ha en liten trappa ner i en källare, och där vi kommer ha flera våningsplan med olika saker. Med djur och odlingar och så vidare. Och här har vi Linus som det enda han har gjort är att gräva ett hål i sitt golv här. Medan jag då har regnat mig åt att sortera alla mina saker. Oj, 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 vad mycket saker. Jag har suttit 2-3 timmar nu och bara sorterat saker i mina kistor här. Och jag har dessutom en källare här med kistor också. Det börjar bli rätt mycket nu faktiskt. Man har spelat nu, vet inte vad vi spelat, en dryg månad på den här banan. Och då börjar det bli en del. Till exempel har man samlat på sig rätt många pilbågar. Vad man nu ska med dem till. Pilar har man gått om. Ja. Men nu är mina saker ganska så väl sorterade i alla fall. Och det känns jättebra. Nu ska vi se. Vi hade ju en liten tävling här. Så nu så ska jag bara visa här att nu tar jag min privata samling här. 2 stycken Diamond Ore. Så. Och så ska vi göra Warp-tävling 1. För att det var väl så att det var 2 stycken som Emil är 1,33, Elias 2,08, Isak 1,07 och Linus 1,06. Och man skulle klara 1,20. Så att det var 2 stycken som klarade. Det var Isak och det var Linus. Så att då ska de ha ett litet pris. Nu ska vi se vad jag ska sätta det här fina priset någonstans. Jag tänkte vi skulle göra en liten fin glasbur här till priserna. Nu ska vi se. Äsch, den blir en för liten. Man får göra så här. Jag tänkte vi skulle sätta en namnskylt också. Ska vi se här. Jag vågar inte sätta ut dem, för då är det väl någon som är snabbt framme här. Man kan inte sätta någonting ifrån sig någonstans utan att någon kommer och hugger det. Vi ska se så. En liten glasbur med priserna i här. Kanske. Och Linus hade velat ha en fanfara också. Fast där har jag inte lyckats eller orkat med att plocka fram här. Nu ska vi se här. Vi ska göra sådär. Här är ett litet magiskt verktyg. Så. Så gör man en... Så har man ett litet kommando här. Som betyder att nu har jag den här området skyddat. Så nu kan inte Linus komma in och hugga här. Och det är väl bra. Tror jag. Så skriver vi Isak Boss på den. Och så skriver vi på den andra, så skriver vi Niklas 1,98. Sådär. Så ska det komma någon och knuffas här naturligtvis. Sådär. Ska
ska jag göra en liten sak till här. Vad heter nu? Pris 1 också ska vi skriva. Creeper Explosion Deny. Så kan man inte spränga några... Creepers kan inte spränga sönder. Och vi ska även sätta TNT Deny. Så kan man inte spränga med TNT heller. Sådär. Ska vi se, Isak inloggar. Ja, titta. Då tar vi och Isak Boss till Niklas 199. Sådär. Fyll i det där hålet där, så. Ni får vänta tills imorgon. Så, för att annars så hinner ju inte alla andra se det fina priset där som man vinner. Det kan ju faktiskt vara så att det är någon till som vill försöka slå den här tiden, för att springa på 1.20 är faktiskt inte så himla svårt. Jaha, vad har Hanna sent här med bygget? Ja, det var ju ett förfärligt massa jobb här. Jag har inte hunnit fixa den här porten här som ska fällas upp ur marken än. Men här så ska det här. Jag tänkte igen först ha sand där som jag hade ju sett en kille på YouTube där som hade gjort en sand där, så det såg ut som sand som var uppfyllt här i hela valvet då, så att säga, och sen som ramlade ner när man öppnade. Men jag vid närmare eftertanke så tänkte jag faktiskt köra på det här sånt här. Vad heter de nu för någonting? De heter Nether Brick Fence. Ja, man hämtar dem ju i undervärlden helt enkelt. Och så skulle jag bara ha dem ett högt sådär också. Så fungerar, blir det nog rätt så enkelt att fixa till med att skjuta upp och dra ner med en knapp här på sidan. Som man kan trycka. Jag kan också visa min lilla stad. Och så vill väl Linus visa någonting också. Då ska vi säga... Här har vi Linus som står och han tänkte sig skapa sig en liten egen stad här. Så att han har fått ett område skyddat av mig och som han då delar ut tomter på här till det var Isak som ville bygga där, tror jag. Så att just nu så är det bara Linus och Isak som kan bygga på det här området. Men om ni vill vara med här hos Linus så är det bara att prata med honom. Så att här kan bli lite trevligt med många som, om man sköter det här snyggt, har lite fina hus här och så. Så att nu går solen ner. Det börjar bli kväll. Och jag vet inte om Linus skulle ha en grisfarm här, men det kanske han ska ha. Det skulle inte vara så dumt. Ska vi ta en liten sväng också ut till Niklas 2 här och se hur det ser ut här. Det blir lite övergivet här nu när inte det här är mitt hem längre. Någon som har plockat skördat vetet här utan att så efter sig, det var ju lite tråkigt. Men melon- och pumpodlingen fungerar. Och sedan inne hos mig här så har jag plockat bort en hel del av mina kistor nu också. Va? Så att, men förbättringsbordet finns fortfarande kvar här för er som behöver förbättra verktyg, vapen och kläder och sådär. Så att det var väl en kort uppdatering för idag. Vi säger så länge. Hej då!